gör inget. Jaha, nu är vi uppe vid Brinkens garage. Där det är fantastiskt väder och massor av folk och superfina bilar, precis som vanligt. Ja, här inne är ju en av garagen där de renoverar bilar och meckar och bygger om. Och här står en 57a Chrysler med 392 Hemi och dubbla fyrportare. Fantastisk bil. Här är en väldigt speciell bil. Det är en 57a Cadillac Eldorado Brougham. Specialbygge. Det kan också vara en 58. Men 57an hade faktiskt dubbla framlysen trots att de inte kom från 58. Och den här har kidnappad dörrar och polerat tak, aluminiumtak. Så att den är väldigt speciell, väldigt udda bil och jäkligt cool. Och öppnar man dörrarna, jag vet inte vad Claes säger om öppna dörren, så kan ni titta till exempel på detaljer som den var låst. Men detaljer som gångjärnen är väldigt speciella, de är dolda så att det ser väldigt lyxigt ut. Och de klassiska 57-58 fenorna är bak. Och ni vet ju att det heter ju fenor när de sticker rakt upp som en haj och vingar när de sticker ut åt sidorna som ett flygplan. Ja, så här kan en Cadillac se ut då när den är ramlyft och vi har hela bilens baskonstruktion här. Karossen står bredvid och här kan man då se hur allting är uppbyggt med motorväxellådsfästen och hur alla bromsrör, slangar och luften går. Den här har original luftfjädring och då kan man se här justeras höjden på bilen då. Då finns det en liten spak fram som man kan dra i. Så höjer man och sänker den här, vilket gör att ventiler här inne öppnar eller stänger och så höjer den eller sänker bilen då till den höjden man önskar ha. Och det hade man i USA för att när man åkte med, skulle över en hög trottoarkant, då höjde man bilen lite extra så att man kom över trottoaren utan att den skrapade i. Och det är likadant på andra sidan. Har ni ventilerna där till luftfjädringen som är original. Och kom original på Cadillac Eldorado, Biarritz och de finare modellerna. Jaha, där står en svart 59 Bel Air. Men här har vi två olika generationer utav Bonneville. Och ni ser, den ena har stående lysen och den andra har liggande lysen. 50-tal mot 60-tal. Och den här är i superskick, skulle man kunna säga. Den ser helt originalrenoverad ut. Rätt färg på motorn och bara är fantastisk, fantastisk skick på den här Bonnevillen. Och snygg inredning. Instrumenteringen är perfekt. Och så ser ni att det är glittermatta i den här. Så att man tittar på, jag vet inte om det syns. Jo, men det borde göra det. Det glittrar. Så det är alltså typ silvertrådar inlagda i mattan. Och här är den berömda spyrrännan. Så att när folk åkte den här på raggen förr i tiden och satt i baksätet och krökade, så blev man lite illamående. Då var det bara vända sig om och så lägga en pizza i den här spyrrännan som den kallas för. Och så när de åkte, då far ut där bak. Lite äckligt minsann, men det var så det var i alla fall. Den här var i fantastiskt skick. Det var nog en av de finaste Bonnevilles jag sett. Och den här med en fantastisk röd candy-lack. Det ser väl ut som candy och så är det säkert lite pearly och så är det säkert lite flaky också. Eller metallic. Ser mycket fin ut. Synd att den är uppkallad. Stora fälgar förstås, som jag tycker hör till på en sån här. Och förhoppningsvis luftfjädring. Här är ett fint klassiskt exempel på hur två stycken olika bilmärken från 58 har liknande design. Om man tittar på den här bjucken från 1958, titta på grillen här som består av en massa fyrkanter. Och så går vi över och så kollar vi på Cadillacen från 58.
Här är de runda istället för fyrkantiga, men fortfarande så mycket krom som möjligt och så fläskigt som möjligt ska det vara. Så här ser då Cadillac-fenorna ut från 59. Så. Tjena! Åker ni den här? Ja. Ja du. Vad är viktigast när ni krusar? Är det... Nej. Jo, det är redan för sent. Svara på den här frågan. Vad heter du? Felicia. Nej, det gör du inte alls. Jo, det är sant. Okej, var kommer du ifrån? Bollnäs. Vad är det viktigaste när ni krusar? Är det killarna eller är det bilen? Killarna. Är det killarna? Så skitsamma vad ni åker för bil, bara killarna. Nej, inte riktigt skitsamma kanske, men... Vilken bil skulle du aldrig åka i, oavsett hur snygga killarna var? Den där. Volvo. Nej, jag ska... Ja, men typ. Jag ska gå och säga det till dem sen. Ja. Nej, men allvarligt. Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Alltså, en vanlig bil, alltså... Ja, det måste vara en jänkare. Ja. Helst. Ja. Ja. Och spelar ni så här 800 decibel också? Ja. Varför då? Kul. Nej, det är inte kul. Jo. Nej, man får inte öronen. Ja, ni kommer att lida av dem 5 år. Men det största problemet det är att de 5 år kanske vi inte ens får krusa här tack vare alla som spelar så högt. Ja. Det är det som är det stora problemet. Men folk verkar inte förstå det. Nej. Tänker ni på det? Nej, det är bara party, va? Ja, alltså det är inte jag som styr musiken. Nej, det är sällan vi som gör det. Nej, men har ni öronproppar när ni åker? Ja, vi köpte det. Vi har köpt det. Ja. Då säger ni till han som höjer musiken här sen, sänk musiken för öronpropparna hjälper inte. Mm. Bra, tänk på det och så var försiktig med den ni häller i. Ja, jag är nykter, ja. Nykterist. Är du? Ja, jag kör. Jaha, grymt. Men när du inte kör, då dricker du va? Nej. Nej. Skit i drogerna bara, det är det viktigaste. Ja, det struntar vi fan. Ja. Och så har någon bara ljud också. Ja, det är bra. Själv då? Ja, det är kanon. Underbart. Är det SVT? Är det sonens bil? Nej, det är gamla gubbjävens bil. Hej, det var så mycket hej. Det var så mycket högtalare i bak. Jag trodde att det var sonens. Ja, men jag hör dåligt till det. Är det så? Ja, absolut. Ja, är det därför man pratar så högt där bak? Ja. Ja. Precis. Det är nu vi kör. Nu kör vi! Vad säger du? Nu kör vi här! Ja, det är underbart! Kör försiktigt bara! Ja, var det! Hallå! You're cruising the bomb! Nej, hur kan du tro det? Ja. Va? Vad står det? Du sänkte ner den. Va? Du sänkte ner luften på den. Jag hör inte vad du säger. Jag sänkte ner luften på den. Ja, sänkte du ner luften? Ja. Ja, men då får jag ju böja mig ner ännu mer. Mm-hmm. Är ni hungriga eller? Mm. Varför inte lägga mat om den här? Va? Vi väntar på faran, sen ska jag få supa. Ja, okej. Hörrni, ta det lugnt sen. Ja. Jätteorga. Tankar du fullt eller? Ja. Va? Ja. Är de med och bröjsar de som åker? Självklart. De gör det? Jajamän. Jaha. Hur mycket soppa pengar lägger ni? Ja, det är lugnt. Det är 1 000 per sväng. Men alltså, är ni 4 grabbar i en bil? 7 grabbar? Ja, det är 6 grabbar och en tjej. Ja, vilken jävla tur. Ja, stackars tjej, men okej. Okay. Ja, det är hon som kör. Är det hon som kör? Hon är frivillig, det är lugnt. Var är hon någonstans då? Lönesvar! Va?
Och så sammanbiten. Så, när du ska lina ögon sig. Nej, jag har inte kollat. Ja, hej. Hur mår du? Ja, bra, ja. Har du körkort? Ja, jag har körkort. Hur gammal är du? 20. Men att det är hon som kör är väl ingen garanti? Är det första gången du kör eller? Nej. Nej. Är det pojkvännens bil? Nej. Du, är du privatchaufför bara? Ja. Ja, okej. Okay. Så du har ingen kille med? Nej. Hur känns det då? Bra. Skönt va? Ja. Ja, okej, okej. Men vejpar du? Ja. Det är inte bra. Nej, jag vet. Nej, ja, pappa säger också det. Ja, men det finns värre saker att röka. Exakt. Bra att du slänger grejerna i bilen. Ja, gud ja. Eller din papperskoj. Ja, men du, hur är det att köra då? Ja, men det är bra. Ja, han var 62 Impala. Ja. Fyrdörrars HT. Ja, ja. Sköter de sig grabbarna? Ja, det tycker jag. De gör det? Ja. Ja, och de respekterar dig och det du säger också. Ja, gud ja. Ja. Det gör de alltid. Ja, men vad bra. Och sen ingen sån här jättevolym när ni är ute på stan, va? Nej. Nej, för ni vet, det är inte bra. Ja, men det är kul det här i alla fall. Ja. Var är ni ifrån? Söderhamn. Ja, det är inte så långt härifrån. Nej. Nej. Så att, men har du kört mycket annars? Ja. Har du? Ja. Har du bil själv? Ja. Vad då för något? Alltså bara personbil har jag. Men ingen sån här fin. Ingen jänkare? Nej. Nej. Inte än. Vad ska du ha? Vad är drömbilen då? Jag vet inte. Jag har inte bestämt mig. Nej. Men du måste ju veta. Du måste ju ha en drömbil. Även om du inte har bestämt dig vad du ska köpa. Jag tror inte jag har den faktiskt. Va? Det finns mycket. Ja, det gör det. Vad jobbar du med? Jag är truckförare. Ja, det kunde jag ge mig fan på. Truck eller lastbil, det kör alla tjejer som ska köpa bil och pengar. Jajamän. Ja, kul. Vad heter du? Jolin. Vad sa du? Jolin. Jolin? Ja. Coolt namn. Ja, tack. Coolt namn. Du får köra försiktigt sen. Ja, det ska jag göra. Så ta hand om grabbarna. Det ska jag göra. Ja, det är bra. Hej då. Hej då. Hallå, vad gör du? Jag tejpar takluckan. Jo, jag ser att du tejpar luckan. Men... Ja, det börjar läcka lite. Gör den? Ja. Det är inte så bra kanske. Nej. Va? För då blir det lite blött där. Ja, men, jo, det blir asblött i baksätet. Fan vad fint det var. För jag filmar så här. Så här ska en bil se ut inuti. Alla burkar på golvet. Så. Och så tar vi det lugnt så där. Man slänger alltså inte ut skiten utan man har det i bilen och så slänger man det i papperskorg. Precis. Eller till ungarna som samlar pant. Eller, ja, är det du som kör? Nej, det är inte jag som kör. Vad sa du? Det är inte jag som kör. Men du är verkligen nykter? Nej, jag är inte nykter. Jag har precis börjat dricka. Du kan säga, aha, okej. Okay. Drick försiktigt bara. Vem är det som kör då? Va? Han sitter i fönstret. Sitter han där i? Ja. Men det är för lång bil. Men spela inte för högt i natt bara. Nej då. För ni vet folk... Nej, men det är onödigt att reta upp blodet. Det är bra. Ha det bra hörni. Ja, hej då. Ja, 69 Plymouth Superbird. Roadrunner är ju basutförande. Men... ja, så jävla ball kan man tycka och vad man vill om fronten och sånt där, men tycker i och för sig att den är ganska ball. Den är väldigt udda om inte annat. Här kommer den 55a Cueva. Nomad till och med. Och han såg inte så jävla glad ut, han såg bara mest cool ut med sina tuggummin. Ut och finåker idag med familjen. Precis. Ja. Passa på när det är lite lugnt och inte så mycket musik. Så är det. Tror att det blir värre sen? Jag skulle tro att det blir värre om några timmar. Då får man hålla sig på sidan istället. Ja, och titta eller? Ja. Ja, bara när jag hörselskytt i ungarna. Så är det. Så är det. Så. Ja. Vad är det här? 53. 53, ja. Ja. Har haft den länge? Den här har jag haft i 4 år tror jag. 4-5 år. Okej. Okay. Okay. Ja. Du är 50-tals kille. Ja, jag har blivit så mest. Jag har en till precis likadan hemma fast den är inte färdig. Den har jag haft i, ja, kan det vara 15 år säkert. Ja, okej. Okay. Så den är under renovering? Ja, precis. Den är lackad och är redo för att sättas ihop då. Vad heter du? Jerker Almgren. Från? Hedemora. Coolt. Kör precis lite. Ja, samma. Tack. Tack. Det där tycker jag var en ganska bra volym. Ja, ja. Hur fan är det? Håll den på det hela kvällen eller? Ja, det vet jag. Det får vi se.
Jag tycker det. Ja, men det gör vi. Ja. Det är väl en helt perfekt volym det här. Ja, tycker jag absolut. Ja. Ja. Filmar du eller vad gör du? Ja. Ja, fan vad nice. Ja, det är. Vad är det här, 67 eller? Ja, jajamän. 283, 273? Nej, 340. Jaha, jävlar. Så du rör lite på sig då? Ja, det rör på sig. Och 727 va? Ja, 727. Ja. Och så, vad heter det, 410 utväxling. Åh, jävlar. Men det är tråkigt att åka långt men. Ja, det kan vi stå. Ja. Nu lär jag rulla. Kör fint. Kör bra. Hallå, hallå. Fint. Härligt. Du vet att du inte får köra och prata i telefon. Jajamän. Ja, det är samma instrument i 59 som i 60. Ja, precis. Det coolt, coolt. Går det bra då? Har ni trevligt? Jajamän. Härligt att höra. Ska inte klaga, är du? Nej, inte på väder i alla fall. Nej då. Och tyst är det just nu i alla fall. Du trodde att du skulle få åka nu, va? Ja. Ja. Hur går det för er? Jo, vi tror det går bra. Ja, har ni trevligt? Ja, vi har ju precis kommit, så vi ska checka in på campingen nu. Jaha, ja. Det är därför ni har hela baksätet fullt av hundburar och grejer. Ja, precis. Ja, och knäckebröd. Ja, underbart. Var kommer ni ifrån? Åkerbo. Ja, där ser man. Så hur länge blir ni här då? Till fredag. Okej, okay. Sen åker ni till Stockholm på Stockholm Cruising? Nej, då åker vi nog hem till att börja med i alla fall. Ja, så, det gör ni. Står ni till Älvdalen då? Nej, det vet jag inte. Nej. Nej. Är det din bil? Ja. Kul, kul. Och dottern är med? Ja. Ja, underbart. Ja. Ja, härligt att se så glada tjejer. brukar ni vara här eller? Ja, det brukar vi. Ja. Ja. Varje år? Ja, någon dag varje år. Ja. Ja, underbart. Du gillar det här också eller? Ja. Ja, har du körkort? Ja. Du har det? Ja. Får du köra ibland då? Ja, inte den här men brorsans. Vad har han för något då? Han har också en Impala. Jaha, 65 också? 63. Ja, det ser man. Ja. Inte en sån där med 88 högtalare i va? Ja, ja, lite ungefär. Se åt honom att vara försiktig med volymen bara, du vet. Ja. Det här kommer inte vara tillåtet så länge till om det spelar så jäkla högt som det görs. Nej. Ibland. Nej. Tyvärr. Ja. Fast han är ju faktiskt inte här med sin. Nej. Han är ju, den bilen står hemma i år. Ja. Det hjälper kanske lite. Ja. Hörrni, ni får en trevlig vistelse här då. Ja. Ja, så kanske vi ses igen. Ja. Ja, hej så länge. Hej. Så här har vi mugghållare i framskärmarna. Varför vet jag inte. Vad är tanken med mugghållare i framskärmarna? Vad säger du? Vad är tanken med mugghållare i framskärmarna? Ja, ifall man vill dricka öl. Ja, men det är väl svårt om man sitter i bilen. Ja, men det måste stå utanför. Alltså, är ni från Norge? Nej, Finland. Finland? Ja. Ja, okej. Ja, vad kul. Brukar ni vara här eller? Nej, faktiskt första året. Det första året? Ja. Ja. Kul, kul. Och jag ser högtalarna. Tänk på volymen bara, pojkar. Ja. Ja, det är bra. Kör försiktigt. Yes. Där, specialdörrhandtag. Och ja, jag vet precis hur det där kommer att gå. Hej. Vad högt upp du är. Ja. Hörru, hur gammal är du? Jag blir 28. 28? Fan, vad ung du ser ut. Ja. Ja. Men du vet att man dör av rökning, va? Ja, det gör man av allt. Ja, men man behöver ju inte dö för tid. Är det din bil? Ja, coolt. Brukar ni vara här eller? Det är första året vi är här i veckan. Nej, alltså jag har resting bitch face har jag. Men du är glad? Ja, härligt. Jag ser alltid ut så här bara.
Titta där, hon leende. Ah, ja, var är, kommer ni ifrån? Hofors. Vad sa du? Hofors. Ah, hur långt är det, hur långt är det dit härifrån? 8 mil. Ja. Okej, okej. Så ni åker hem ikväll också då? Nej, imorgon. Ah, ja. Och, kör försiktigt, kär. Varför puttar de? Soppatorsk. Ah, vilken skit. Ja. Ni vet att det finns ett uttryck för det här, va? Ja, kallas sosar. Ja, det var ju en bra i för sig, men det är det här som är rägen går. Ja, men exakt. Då springer vi. Ja, men det är härligt. Kör lugnt, hörni. Hej. Hej. Jag måste fråga, två i bak och så en back öl i fram. Va? Det är så det ska vara. Är det så det ska vara? Ja, det är klart. Så ingen vill sitta fram? Nej, nej, tyvärr. Baka för. Men han höger bak där sitter ju bäst till om ni ska ragga. Jo, för sig så är det. Men jag får i solen. Du kanske vill titta på bilar istället? Ja. Du då, du kör bara. Ja, ja, gillar du det? Ja. Kör idag, ja. Idag gör jag det. Ja, ja. Var kommer du ifrån? Vi är från Harbo. Harbo? Uppsala. Nej, Uppsala. Ja, ja. Okej. Okay. Ska ni till Uppsala i augusti sen då? I augusti? Ja, på American Car Show. Ja, det blir väl det. Ja. Det tycker jag ni ska göra. Vems bil är det? Det är vår farsa. Ja, pappas bil. Eran farsa. Är ni syskon allihopa? Nej, vi två är syskon. Ja, okej, okej. Jag är bara vän med dem här. Ja, men du gillar henne för det är därför du sitter vänster bak. Eller hur? Gillar att hon kör. Ja, det är lugnt. Vad sitter du för motor i? 440. Ja, ja. Uppborrad. Ja, ja, därför det sitter sko på. Ja. Ja, coolt. Ja, det är bra. Kör lugnt, hörni. Var försiktig med intaget. Ja, kanske. Ja, det är bra. Tjena! Hej! Hej! Var kommer ni ifrån? Hudiksvall. Hudiksvall? Det är inte så långt härifrån. Nej, det är inte. Det är väl 15 mil kanske. 15 mil? Nej. Åker ni fram och tillbaka eller pendlar ni? Fyra är det väl? Fyra? Ja, okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Det är inte han som sköter Google Maps, va? Nej. Nej. Ja, ja. Har ni det bra då? Eller har ni precis bra. Kommit? Nej. Vi kommer i tisdag. Fredags kommer vi i alla fall. Söndag kommer vi. Det är det hela veckan. Okej, okej. Och sen då? Blir det Stockholm Cruising sen? Nej. Nej, det blir nog inte det. Nej, nej, okej. Okay. Tyvärr. Men. Vad tycker ni om det här då? Vad tycker ni om ljudnivån på vissa bilar här under cruisingen? Dagtid är väl bra, men att sova gick och sämre. Vad sa du? Dagtid går ju bra, men att sova gick även sämre. Ja. Sen tror jag säkert att invånarna här har en annan uppfattning. Ja. Och tyvärr så kommer deras röst att väga tungt hos politikerna sen. Nej, så. Men folk det är måste... inte rätt musik heller, tycker jag. Folk... Nej, men det är... musikvalet det skiter jag i, men det är volymen som är farlig, ja, alltså. Ja. Vad tycker ni, tjejer? Definitivt. Ja. Man kan självklart ha kul i sin egen bil. Absolut, men man behöver inte spela för... Man behöver inte spela för alla andra. För Västerås. Man kan spela för sig själv. Ja, ja, det räcker faktiskt. Jajamän. Hörrni, ha en jävla trevlig kväll. Ja, tack detsamma. Vi ses säkert igen. Hej då. Vad heter du? Maja. Maja. Ja, är det mamma som kör? Mormor. Nej, hon kan inte vara mormor. Hon är ju min ålder. Jag är ju jätteung. Det är ju jag då. Vems bil är det då? Hennes. Mormors? Jaha. Mormor åker en 57 Björk. Ja. Coolt. Ja. Ja. De är lite häftiga de här. De är fina. Ja, jag älskar den här tredelade bakrutan. Den är fin. Ja. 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 Vad är morfar då? Jobbar. Han, ja. Ja, han jobbar. Ja, han jobbar. Tycker de åka raggabil? Ja. Ja. Det är motorliga här. Ja, ni får åka då så får vi se. Sluta och vifta, gubbe. Är ni från Norrland eller? Nej, vi är från här i Furudal. Jaha, varför står det Norrlandskustom i bakom? Jag vet inte, jag köpte den så. Jaha. Och du vet varför mexarna hade kedjerattar på sina lowriders förr i tiden? Ingen aning. För de skulle kunna köra med handbojor på. Jaha. Ha det bra nu. Du med. Åh
måste säga att jag är tacksam över att det i alla fall satt två tjejer i den här. Ja. Ja. Är det bra med er? Absolut. Det är bra. Härligt, härligt. Var kommer ni ifrån? Sunne. Sunne? Ja. Ja, i Värmland? Ja. Ja, okej. Okay. Vems bil är det då? Annars. Är det din bil? Då ska jag inte ställa en fråga till dig, men vem har åkt i den här minsta av alla? Nej, men jag då. Va? Det är nog jag då. Är det jag? Ja. Nej, du menar du? Ja. Ja, det är jag. Som är... Vet du vad det där är som sitter där framme på instrumentpanelen? Ja, jag frågade om det igår. Det är ju autoavblandningar. Ja, fan vad tråkigt då. Annars visste du inte det, va? Nej. Nej, okej. Ja, kul att se er. Kul att höra att ni har en normal nivå på volymen. Ja. Ja, men det ändrar väl sen när ölen åker ner där. Nej, det går rätt bra det med volymen. Det blir ingen teknolighet, ja. Kör den här volymen. Absolut. Kanske vi får cruisa några år till. Ja, ja. Ja, det är bra. Ha det bra, hörni. Samma. Hej, hej. Hejsan. Du är inte rädd att ramla ut, va? Tjena! Tjena. Det är Tommy. Så jävla fort går det inte. Nej, vad bra. Men man kan ju ramla ut även om man står still. Ja, det är fan sant. Ja. Håll i dig. Ska jag prova? Nej. Nej, gör inte det. Gör inte det. Håll i dig. Det är varmt så in i helvete. Ja, men snart är det jul så. Klar, ja, jävlar. Har du fan av snö nu alltså? Nej. Jag är så trött på den jävla skitvädret. Ja. Har ni fått drag? Ja, precis. Ja, tjena. Tjena, hej. Jag vill bara hämta dottern. Jaha, jaha. Det var jag det. Fan, du har missat det roliga idag. Vad har jag gjort? Ja. Vad var det då? Det var när de träffade mig första gången. Ja, okay. Vad står det på halsen? Lev mer, står det. Ja, ja. Helt rätt. Fast utan droger och alkohol, ja, då vill jag få så. Såklart. Ja. Ja. Ja, absolut. Ligger vovarna i buren? De ligger i buren. Ja. Jag landar aldrig ner, svart och guld i den.
den kör du? Ja, min handledare. Jaha. Nej du, inte idag. Nej, du har körkort va? Ja, jag har körkort. Ja, du ser så ung ut. Jag bara... Ja, tack, tack, ja, tackar. Ja, ja. Jag trodde det var pappa som satt bredvid. Ja, nästan. Nej, jag skojar bara. Vad heter det? Är det din bil? Ja, det är Markus bil. Ja, det är Markus bil. Ja, hans bil jag kör. Ja, ja, det är han bil. Ja, ja, ja. Vilka är det som sitter bak då? Det är svärmor och så är det Markus mormor. Svärmor? Ja. Hon kan inte vara svärmor, hon ser ut att vara i din ålder. Ja. Och hon är bak också. Ja, ja, coolt. Jag åker moppa själv. Ja. Challenger. Ja, ja, ja. Ja, men koronetterna är balla också. Ja, ja. Ja, men kul. Tycker jag. Bara 69 är jag. Ja, 69. Ja. Ja, men det är inga problem att köra den här. Nej, det är coolt. Rattkrycka och grejer. Ja. Coolt, så du kör försiktigt. Ja, tack. Hej. Sken av vad det egentligen är. Nej, det är helt riktigt. Coolt. Ni är från Norge eller? Ja. Ja, ja. Coolt. Ja, jag kör försiktigt. Tack, tack. Folk här vid, folk på sidan de bara, vad fläktar de med slirar på den där. Där så. Det är 27 A. Ja. Det gör det. Ja, det gör det. En. Ja. Mamma. Ja. Mamma. Åh, gött. Ja, gött, ja. Underbart. Ja, gött. Samma. Hej. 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 Fem tjejer. Ja. Stämmer. Ja, hade det varit fem killar så hade jag sett att de var på fel parad. Ja. Vad ska jag säga till er? Har ni plats för en man? Ja, vad har vi det? Nej, jag skojar bara. Mår ni bra då? Ja, vad lugnt och fridfullt och trevligt det verkar i den här. Ja, det är lite lugnare. Va? Det är lite lugnare här. Ja, men det är skönt. Ja. Blir det värre sen eller? Nej, vi kör några varv och sen så sätter vi oss någonstans och käkar tror jag. Cool. Är det din bil eller? Ja, det är min. Det är det? Ja, det är min. Häftigt. Ja. Cool, cool. Vad heter du? Josefina. Från? Stockholm. Är du från Stockholm? Ja. Jaha, vart då? Vallentuna, norr om Stockholm. Ja, ja, okej, okej. Uppsala. Hon är mycket söder om Uppsala. Ja. Ja. Kommer du ner till Stockholm Cruising på lördag då? Jag vet inte om vi hinner ner faktiskt. Ja, det gör vi. Ja, vi hinner ner, det är 3 timmar till Stockholm. Nej, men jag menar, vi kanske inte är hemma då. Vi kanske står kvar i Dalarna. Nej, ni måste ner till Stockholm. Ja. Hörrni, och sen så ska ni komma till Sundbygård i Huddinge 14 september. Okej. Okay. Då är det Classic Cars and Customs. Stockholms största USA-bilsträff. Okej. Okay. Då vill jag se er fem där. Då kommer vi. Är det kommer vi? Okay, då kommer ja, vi. Underbart. Ha en bra kväll hörrni. Hej då. Hej. Yeah.
gäller alla. Om 10 år så kommer ingen av er att höra någonting. Nej, nej, nej. Bra, Dan! Jag vill ha en sån där tröja. Va? Jag vill ha en sån där tröja. Ja, men det, man får ju earn it. Man måste göra sig förtjänst utav den. Vad har du i fatet? Eller bensin eller? Vad sa du? Vad har du i fatet på taket? Det är luft bara. Luft, jaha. Jag trodde du hade bensin där. De behövde extra mycket soppa när du åkte. Lite sopor också, som jag hoppas ligger kvar. Ja, men det är bra. Ja. Det är bra. Coolt. Ja, det här är väl vad man skulle kunna definiera som en rocksoffa. I allra högsta grad. Hade rian bra. Got my Chevy with a big V8, rolling down the coast like a tidal wave. Wheels spinning fast, I'm feeling great. Wind in my hair, nothing left to say. Surfing the road like it's the sea. Radio blasting, it's just me. Dashboard shaking, set me free. Gas pedal down, destiny's key. Surfing in the low like it's the sea. Radio blasting, it's just me. Dashboard shaking, set me free. Gas pedal down, destiny's key. Surfing in my Chevrolet, singing all the way. Skies blue, sun's bright, just another day. Motor pumping, just drumming down the highway. Surfing in my Chevrolet, let's ride, we've got all day. Beach town's blowing by like the breeze. Palm trees swaying, making me believe. Engines burning so at ease. It's a little rushing like thunder's release. Chevrolet paint dimming in the light. Moonlit nights race towards the sight. Endless road, the dreaming flight. Holding tight, feeling just right. Surfing in my Chevrolet, singing all the way. Skies blue, sun's bright, just another day. Motor pumping, tunes drumming down the highway. Surfing in my Chevrolet, let's ride, we've got all day. Dreaming flight, holding tight, feeling just right. Surfing in my Chevrolet, singing all the way. Skies blue, sun's bright, just another day. Motor pumping, tunes drumming down the highway. Surfing in my Chevrolet.